Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal där vi ska prata om min Dyson Airwrap. Men vi ska testa en fake Dyson Airwrap. Och det finns helt klart en problematik med fake produkter som jag vill prata om. Men jag tror inte att någon av er har missat de här, vad ska man säga, hot air stylers som finns all over TikTok, Instagram, you name it. Det är jättemycket influencers som gör samarbete med dem etc. Och min TikTok har varit överflödig med den här. Och jag har ju en riktig Dyson Airwrap som jag köpte i höstas. Jag gjorde en video där jag testade den första gången. Jag ska visa hur den ser ut inuti. Där jag testade den första gången. Och efter det har jag använt den jättemycket. Jag använder hårfönen varje gång jag har duschat etc. Som jag precis har gjort idag. Och ja, den är verkligen älskad i mitt hushåll. Men det är ju också en otroligt dyr produkt. Vi pratar över 5000 kronor. Och sanningen är, det är en jättebra produkt. Jag är så glad att jag har lagt mina pengar på den här. Men det är ju inte för alla. Det är inte ett absolut måste. Det finns mycket bättre hårfönen. Eller lika bra hårfönen för en mycket bättre prisklass. Men det här är ju liksom en lyxprodukt utan dess lika. Men den kända delen på de här airwrapparna då är ju själva airwrap-delen. Och det är ju precis vad den här ska vara då. Jag vill verkligen säga att det finns inte bara en... Jag vet inte hur olaglig statusen är på just exakt den här produkten liksom. Men det är både ganska oetiskt och ganska omoraliskt. Och jag tycker att det är viktigt att prata om varför fake-produkter är ett problem. Och jag, det här är inte, alltså det står inte Dyson någonstans på den här etc. Men det är ganska tydligt en rip-off. Men det här är inte en sann knock-off. Alltså en sann, alltså den är inte, vad ska man säga, det är klart att den är gjord för att kunna sälja den mycket billigare än en Dyson Airwrap. Men den är inte, det står inte Dyson på den, den kommer inte i ett identiskt liksom läderfodral och så. Men det finns en problematik för nästan alla världens saker finns fake. Det finns smink, parfym, väskor, kläder, allting finns i fake. Ni kan köpa det på billiga marknader och utomlands och på internet och på alla billiga sidor på internet och sådär, som ni mycket väl vet vilka det är, jag behöver inte nämna dem. Och problematiken är att mycket av de pengarna som går den här är inte bara att man snuvar företagen som har kommit upp med det från början, utan det är rent ut sagt, alltså jag vet inte om jag ska förklara det här rätt, men i stort sett alla pengar i hela världen som går till knockoffs, alltså nu snackar inte vi bara saker som har tagit väldigt mycket inspiration och så, utan nu snackar vi kopior av lyxmärken etc. Det är nästan alltid att de pengarna hamnar i saker som människohandel, alltså kriminalringar, droger etc. Det är liksom samma typ av business. Och det är jätteintressant och väldigt hemskt, och jag tror att det är väldigt många som inte vet om det. Så att jag tycker att det är väldigt viktigt att poängtera att jag rekommenderar inte er att gå ut och köpa fake saker. Men det här är ju inte riktigt en kopia eller en fake på det sättet. Så jag tänker att vi ska köpa den här. Men jag skulle säga, tänk er för vad ni lägger era pengar. Det är mitt bästa tips. Nu ska jag inte tjata mer om det. Och jag köpte den via en TikTok-ad. Så det var inte typ från så här Shein eller Wish eller någonting, utan jag köpte den ifrån en sida som bara hade de här liksom. Och jag tänkte att den kommer väl aldrig komma. Det tog typ 8 veckor, men sen så kom den. Åh, nu kliar mitt öga. Med Early Bird. Och ja, jag har inte ens så mycket som öppnat den. Så låt oss dyka in i den. För det första så kan vi säga då att Dyson, den kommer ju ett stort fint fodral, och det gör ju inte då den här. Kartong, det var den här som den skippade i, den låg bara i en plastpåse, ingenting lyxigt överhuvudtaget. Sen kommer den så här, de är i alla fall paketerade. Det jag kan säga på en gång är att färgen är faktiskt inte identisk. Jag trodde att de här skulle vara väldigt lika utseendemässigt än originalet. Och som sagt, jag har ju originalet här att jämföra med, men låt mig bara ta ut plasten. Okej, det är faktiskt mer skillnad än vad jag trodde att det skulle vara. Det jag kan säga på rak arm upp och ner är att sådana här typer av fake saker är ofta gjorda väldigt snabbt i produktion för att få ut den när saker är liksom omtalat. Och Dyson Airwrap har ju varit liksom årets julklapp 2021. Det har ju varit, alltså den har varit slutsåld världen över liksom. Den här är mycket lättare. Dysonen är egentligen inte så tung för man ska orka hålla den, men den här är väldigt lätt. Den är också väldigt mycket mer plastig. Den har olika, alltså den här har ju då på och av och kall luft.
Och den här har 0, 1, 2, 3, så beroende på hur varmt du vill ha det. Och sen har ju då också den här hur mycket blåst du vill ha och hur mycket värme. Så även om du vill ha kallt och trycka igång den och inte behöva använda kallknappen, så finns det. Det finns inte på den här. Sen är pushknappen för att byta den här attachmenten här uppe. Den är på samma sida, medan den är på andra sidan på Dysonen. Färgen är inte heller identisk. Och jag tror kanske att ni ser att, oj vilken skillnad det var inuti den här. Jag tror kanske att ni ser att den här är ganska mycket bredare. Och färgen är mer lila. Och det här kan säkert variera lite grann beroende på vart du köper den någonstans. Som sagt, jag köpte den ju bara via en TikTok-ad liksom. Jag kan också säga det på en gång att det här är bara en vanlig, ganska billig slang. Men den snurrar, vilket är lite A och O för att man ska kunna hålla den åt vilket håll som helst. Och sladden är inte heller jättelång. Medan i Dysons fall, nu ska vi se här, så är den för det första jättelång. Den har den här extra, vad ska man säga, konverter i mitten som jag inte har slagit bort plasten på, ser jag nu. Jag har inte sett att det är plast där. Men ja, då. Och sen är det en stadigare sladd. Och den här snurrar ju då runt hela botten liksom. Någonting som jag också kan säga som är ganska viktigt, om ni har en Dyson Airwrap för övrigt. Min ligger här i, men det finns en rengörare till den här borsten. För att det, och det är så slik, alltså den bara snappar på igen. Så att man ska rengöra den här så att det inte börjar brunna. Här finns det ingenting sånt, den här är inte heller lös. Eller den är lite lös, men det tror inte jag ska vara så. Så det är verkligen skillnad på den här. Jag trodde faktiskt inte att det skulle vara så jättemycket skillnad. Men det här känns ju onekligen som någonting otroligt mycket billigare. Vilket det också är. Den här kostar alltså, jag betalade strax över 500 kronor tror jag för den här. 595 kanske. Och det är väldigt stor skillnad mot 5000 kronor. Det är väl klart att kvaliteten ska variera, eller? Men nu ska vi definitivt testa den här. Med fake airwrapen så kommer det inte någon typ av instruktioner. Jag tror inte att det står några på lådan, ingenting. Inga instruktioner, ingenting, så man får liksom eyeballa det lite. De här går ju då, vi ska se här och se hur de. Oj då. Oj. Ja. Okej. Men jag ska ju börja med att, men gud, push. Åh gud, kvaliteten på de här. Den här kommer gå sönder så himla fort. Jag ska släppa ut mitt hår givetvis. Sen ska jag faktiskt ha lite produkt i det också. För jag hoppas att vad heter det? Resultatet blir helt ok. Först kommer jag till lite grann Heart of Glass Sheer Glaze ifrån Davines, som är en leave-in balsam. Och sen kommer jag också spraya Dream Coat ifrån Color Wow igenom hela håret under tiden som vi stylar. Okej, borstat håret har jag gjort och jag har lagt i produkt i håret. Det är det enda värmeskyddet jag behöver. Båda de här produkterna har värmeskydd och jag ser till att de här ihop kommer nog att ha täckt ungefär alla mina hårstrån. Låt oss nu testa hårfärgen. Okej, så här ser munstycken ut bredvid varandra. Ja. It's a lot different alltså. Jag vet inte vad jag ska säga. De här är så, alltså de är så mycket mer billiga än vad jag trodde att de skulle vara. Jag trodde ändå att det här skulle vara en ganska bra kopia grej liksom. But it's fine, nu ska vi i alla fall testa den riktiga. Jag skulle säga att original, nej inte den riktiga givetvis, men Dyson Airwraps originalhårfön är en kompletteringshårfön. Jag tycker att jag som har ganska kort hår nu, jag har ju klippt mig precis igen nu, behöver inte mer av någon annan hårfön. Om jag skulle föna igenom hela håret, men gud den här går inte i. Om jag skulle föna igenom hela håret, jodå. När jag hade längre hår, då hade jag använt en starkare hårfön. Men jag tycker att fönen i original airwrapen är tillräckligt för mitt hår. Speciellt eftersom jag ofta går in och stylar eller låter det. Antingen så låter jag gärna lufttorka lite grann tills jag ska styla det liksom. Eller så räcker det att få det fuktigt så att jag sen kan till exempel använda airwrap-delarna. Men nu ska vi se hur den här är. För det första ska jag säga att den här luktar lite så här bränd plast, ni vet. Det båda inte så gott. Det kan vara för att det är en ny produkt. Ibland så luktar ju nya värmeverktyg lite så där, men det är lite oroväckande. Jag hade nog inte lämnat den här elen i liksom medan jag går härifrån, även om den är avstängd. Super dålig fjös på den här. Alltså verkligen så dålig. Jag trodde inte att den skulle vara så dålig. Jag upplever att den här är typ lika stark som jag behöver, det kommer inte den här vara. Med det sagt så fokuserar jag väldigt mycket på mina rötter nu. För att det ska vara enklare att airwrappa det sen.
Men alltså den här gör ingenting, det händer liksom. Ja, det har ju hänt lite grann, men jag har suttit här en jävla stund. Oh, vad varm den här blir. Den här blir inte så varm om man håller den på utsidan. Och jävlar, den här kan man inte byta direkt. Jag får nog låta den här kylas lite. Jag tar min handduk. Herregud, akta så att ni inte bränner er. Det här båda är inget gott, hörni. Jag kommer givetvis att använda lite andra. Nu ska vi se här. Det här är alltså borsten, värmeborsten i det hela. Nej. De här går typ inte att sätta på. Så här ser den ut. På den vanliga Dyson Airwrap så kommer det två olika. Nu vet inte, jag kommer inte ihåg vad de här heter, men den är liksom för att göra håret rakt och en för att göra mindre smoothing. Ärligt talat, på min hårtyp, jag har ju en ganska platt, skandinavisk, tråkig, så märker inte jag jättestor skillnad på de här från originalet, så jag brukar faktiskt bara ta en. Och jag kanske bara har fel, men jag får jättefina resultat av de här båda två, och jag tycker de är jättetrevliga, men den här känns hella hård och hella liten. Men nu ska jag fokusera ytterligare då på rötterna så att jag får dem torra. Så att vi sen kan testa airwrap-delen. Jag kommer också köra igenom hela håret för att borsta ut det liksom. Okej, det här munstycket blir också fett varmt uppe på den här. Jag tror att det är någon annan typ av plast på Dyson-grejerna, för de, eller tjockare plast eller whatever, de blir inte alls lika varma när jag rör dem. Gud vad det kliar här nu bara för att håret flyger. Men med det sagt så är det väldigt, väldigt dåligt skjuts på den här. Men den här var inte helt dum alltså, förutom att den blev varm som fan. Den här är inte helt dum. Den här hade jag kunnat tänka mig använda igen om jag inte hade haft en Dyson. Men jag tror ju allihop att vi är här för airwrap munstycken liksom, så det är definitivt de vi ska titta på. Jag håller det en så här. Det är väldigt, väldigt stor skillnad på kvalitet. Det har jag redan tjatat om. Det är en sån här uppsättning och den är som ett mellanting. Oh! Jag slängde på riktigt i papperskorgen. Dyson grejen. Det går bra nu. Det går så jävla bra nu. Men det här är alltså originalet och det kommer då, jag har de korta, inte den för långt hår, och jag har då alltså den tjocka varianten och den smala, och det här är något typ av mitten. Jag skulle säga att den är typ som den smala, lite bredare än den smala. Men alltså den här är så seamless och lite skruvad liksom. Det här är bara rakt upp och ner. Dåligt limmad, alltså man ser limmet ibland. Jag är lite rädd att använda den här i mitt hår om det är så att det kommer att bränna sönder mitt hår. Sen är det inte heller några pilar på den här, så det kommer, man kommer bli tokig på det liksom. Men det ska nog bli bra, det är pil här uppe i alla fall. Så vi ska väl testa det här, men jag sektionerar av mitt hår. Hela grejen med en airwrap, ja, det där sög ju på håret, det är att man då, om ni aldrig har använt en airwrap innan och bara tittar på det här för att jag är dum i huvudet, om man gör så här då, då har man här på och så kör man då, det här är avstängt, och så kör man värme i 5 sekunder säger vi, och sen så trycker man upp den här knappen lika länge som du hade värmen på, och det gör, och sen släpper ut locken, och det gör att den här locken hinner kallna innan du sen släpper den. Det gör inte den här, för den här har ju bara varmast liksom. Med det sagt, det här blir fel va? Med det sagt så, jag bytte barrel nu då. Så nu får jag ju då istället hålla kvar hela den här medan de hinner kylas ner lite grann, för annars kommer de direkt att falla. Och det jag kan säga också är att Dyson Airwrap är ju verkligen alltså det är verkligen en lärningskurva att få till det där. Och det blir bra. Men du ser här, av den här lilla locken så släpper den ändå i ytterkanterna. Ser du, den klarar inte hela den här locken, för att den är inte stark nog. Den är helt enkelt inte stark nog för att hålla upp så mycket hår. Och om jag ska göra så här små varje gång, alltså den här lilla, då kommer jag få hålla på för alltid. Alltså om jag ska hålla på med så små sektioner så kommer man få jättesmå hårda lockar som inte jag vill ha. När jag använder den här, jag har sagt det förut, jag säger det igen, jag älskar min Dyson Airwrap, men jag använder faktiskt airwrap-delen allra minst av alla mina liksom verktyg. De andra använder jag nästan dagligen på något sätt, speciellt nu efter att jag klippte lite lugg, så använder jag även alltså rullgrejen otroligt mycket.
Men om den inte orkar hålla upp mitt korta hår, då orkar inte den här hålla upp någonting. Och jag tror att de flesta har lite längre hår som skulle älska en airwrap. Och därför tror jag att det blir lite fel faktiskt. Men jag kör hela den här i mitt hår. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Den är inte stark nog. Med det sagt, den funkar. Den suger upp håret. Men ingen bra. Helvete vad varm det blir. Det är hela grejen också med den här wrap, att jag byter ju munstycke hela tiden. Så jag måste kunna röra de här, men den är så jävla varm all over hela tiden liksom. Aj, inte alls bra. Okej, så jag har torkat hela håret förutom lilla lugggrejen. Och det ligger nu i lockar kan man väl kalla det. Jag var tvungen att gå härifrån en liten stund, typ 15 minuter, posten kom och hunden höll på och så. Och jag rörde ingenting, men jag har rört mig lite härifrån. Och jag tycker redan att de har börjat lägga sig lite grann. Och det är för att man inte kan kyla dem. Alltså det är en helt väsentlig grej när du håller på med din airwrap, att du kör värmen, tjup, och kyler innan du är färdig. Om du inte gör det så kommer det att lägga sig. Och det kan varenda tutorial på alla internetet att lägga sig. Och det blir liksom halva funktionen försvinner. Och det är synd för att lockarna i sig är fina. Jag ska inte pilla på dem mer. Däremot så har vi den här lilla kronan kvar. Och jag har precis klippt den. Alltså i inspelande stund så är det bara några dagar sedan. Så jag har inte stylat min look så himla mycket, om jag ska vara ärlig. Och det är ju då en klassisk, fy fan vad fint mitt hår är. Och fy fan vad glansigt och fint det är 100% av Inesprodukterna ska jag säga. Jag är riktigt imponerad, alltså mina favoritschampon och balsam är ju Davines Oy. Det har jag pratat om tusentals gånger på min kanal känns det som. Men nu har jag då börjat med hela den här serien som heter Heart of Glass. Tillsammans med Nioxins produkter för hårbotten, men den här i alla fall. Och helt jävla fantastiskt. Så det jag kommer göra med den här är först delar jag den bara lite så att jag ser att det inte är för mycket av någonting och så. Det känns bra. Sen så kommer jag byta till den här. Och här är en stor grej. Och det här kommer jag att störa mig på. Den är väldigt, väldigt liten. Jag kommer inte kunna få upp allting här, utan jag tror att jag kommer behöva göra åt sidorna sen. Man kan köra med airwrappen, alltså delen. Det har jag gjort en del. När luggen har varit lite längre så har jag kört liksom airwrap stycket. Och här tycker då många också att man kan rulla upp den här sen som i en paljott, eller vad fan heter det, du vet en sån här, ja. Men jag har ingen sån som ni, så det blir inget med det, och det har inte jag gjort heller, utan vi kör den här. Och så känner jag igenom den här blir inte riktigt lika varm då, så att håret verkligen är varmt här. Och om det är det, nu kommer jag ska visa hur jag ska göra nu med det här. Ska bara se till att det är riktigt varmt. Jag ska bara hålla den här så att den här kyler lite. Och det här är ju då en avgörande grej tycker jag, blir redan irriterad. Men för att looken ska få sin flupp så måste det ju kallna liksom. Om det blir varmt så kommer den bara lägga sig ner igen så fort jag släpper den här. Så jag ska låta den här kallna lite, för att sitta här och hänga. Och sen så ska vi se. Jag ska låta hela håret helt kallna. Och sen så ska vi röra det här lite och se hur det faktiskt blir. Jag tror att ni redan kan förstå att det här kanske inte är min favoritgrej i hela världen, men we'll see. Okej, det har gått en liten stund nu och ärligt talat, åh jävla vad den här trasslar i håret. Det gör inte, åh herregud. 80-tals morsan är här. Jag vill ha ett par höga jeans. Mom jeans vill jag ha. Åh jävla vad bra. Det får jag säga, gud jag ser verkligen ut som en mam på 80-talet. Men det är inne nu. Jag tycker verkligen, den här är mycket, mycket, oj då. Den är redan sönder på flera ställen. Jaja. Den här är mycket, mycket slitsammare än den här. Det är ingenting som tar emot här, så den glider ur håret och trasslar aldrig. Nu ska vi se här, jag tänkte inte använda en borste så mycket. Utan jag tänkte använda vad nagelsalongen har gett mig, alltså klona. Och jag bara burrar igenom det här lite grann. Innan jag burrar helt klart så tar jag någon typ av textureringsspray. Nej, den här, alltså jag älskar den här från Unite, men jag älskar den här ifrån, jag vet inte om man säger R plus Co, RN Co, I don't know. Det här är i alla fall deras zigzag root teasing texturizing spray. Den här luktar typ trä blandat med, jag vet inte, den är skit, luktar jättegott. Det luktar som att någon har tänt eld på en stuga på ett bra sätt. För att få lite textur. Åh herregud. Ja.
det här blir väl inte så dumt ändå, får jag väl ändå. Jag vet inte vad ni vill ha för resultat, men jag säger inte, I'm not angry about it. Alltså det är jag inte. Den kostar 500 spänn. Jag tycker det är jätteviktigt att poängtera. Jag fattar att alla inte har råd med en Dyson Airwrap för 5000 någonting kronor. Om du har det och älskar att fixa håret och älskar det här, du vet, även om du har längre hår, tänk svalligt, du vet så, då kommer du ju att älska. Det här kommer för övrigt lägga sig lite grann nu, helt säker på det, eftersom jag inte har kylt dem här ordentligt. Men om man gillar den här typen av look, volymigt, fast det är inte så jättevolymigt, för att den är på mitt hår, den här är för bred för att komma ner hela vägen. Men om du har råd med en Dyson Airwrap, du har de pengarna, du vill lägga de pengarna på någonting ytligt, onödigt, go for it. Alltså jag älskar min Dyson, alltså älskar, den är magnifik på alla sätt och vis. Det är den bästa, men jag kommer länka den här nedanför om du är sugen på att handla en sån. Men jag tycker inte att du ska köpa en sån här. Det finns många anledningar. Dålig kvalitet, den här kommer att gå sönder. Jag är också genuint upprörd över att den här luktar väldigt, väldigt mycket bränt plast. Och är rädd för mina eluttag liksom. Så jag tycker inte att du ska köpa den. Sen är det problematiken med kopior och sånt etc. Det här är ju ganska tydligt att det är en kopia, för att det finns ingen annan på marknaden som har den här typen av teknologi som Dyson har. Så det är ju såklart det. Vill du ha bättre värmeverktyg etc. för en billigare peng, då kan jag verkligen rekommendera Remington. Babyliss gör också jättebra grejer. Så ja, you do you boo. Men det här är min, jag vet inte om man kan kalla recension, testar av Dyson Fake Airwrap. I love my original one, som nu ser lite messy ut för allt bara ligger här. Men jag tycker att den är skitbra. Så om du har funderat på det och du gillar den här typen av hår, då kommer du att gilla din Dyson. Men mer än så kan inte jag bestämma vad du ska göra med dina vuxna pengar. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video.